klart. Jaha, då är det dags för dagens solglimt härifrån Rättvik. Och nu står jag framför ett ganska berömt konstverk som gjordes av en smed uppe i Turedal. Och den där smeden, han har ju gjort då bland annat trädet till Astrid Lindgren. Och många utav statyerna har gått då till våran kungafamilj. Och här nere till vänster har vi då Rättviks station. Och då här bakom så har vi då Rättviks torg. Och ja, sen då upp emot Turedal. Och här har vi då hantverkshunden. Och ytterligare lite halvt till höger så har vi då kommunalhuset med den berömda. Ja. Vad då berömda? Ja, detta är då Nisse Palmqvist i Rättvik. Hej då. Hej då.